Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson har lett partiet i elva år och han vill leda partiet i ytterligare tio. Det säger han i en intervju med Aftonbladet. Han berättar också om förhoppningarna för partiet i framtiden. I november öppnade Jimmy Åkesson upp för ett samarbete mellan sitt eget parti, Moderaterna och Kristdemokraterna. Men både Anna Kinberg Batra och Ebba Busch har tagit tydligt avstånd från ett samarbete med SD. Trots det säger Jimmy Åkesson till Aftonbladet att han fortfarande räknar med ett samarbete redan till valet 2018. Han säger att allt tyder på att flykting och integrationspolitiken kommer att fortsätta dominera hela vägen fram till valet och han tror inte att Allianspartierna kommer kunna enas i frågan. Han tror istället att hans parti tillsammans med Moderaterna på något sätt blir ett regeringsalternativ. Men om det är realistiskt i praktiken vet han inte eftersom Kinberg Batra fortfarande säger att hon ska regera med Alliansen. Jimmy Åkesson säger att Moderaterna kopierar delar av SDs flyktingpolitik. Samtidigt är han positiv till att andra partier närmar sig SDs frågor. För mig är det inte viktigt att sitta i regeringen. Det viktiga är vilken politik som genomförs, säger han till Aftonbladet.